kör vi. Ja. Nu är vi här igen och sen sist vi såg så har vi varit på ett event. Vi brukar ju vara på det. Men den här gången var det ett speciellt event. Det var vårt eget event som vi höll uppe i Stockholm. Och det handlade om att digitalisera och bli en vinnare. Och vi hade många intressanta föreläsare på det och vi tänkte dela med av de saker som vi tror ni också tycker är intressanta som våra föreläsare sa. Vi pratade bland annat om AI, var ett av ämnena. Det går aldrig ur tiden, alltid lika intressant ju. Brandon Jones från IBM var där och talade. Hade du någonting som fastnade från hans tal? Jag tycker det var en bra föreläsning, bra föredrag av Brandon. Och också en liten annan take på det här med AI som jag tyckte var väldigt intressant. Därför att man pratar väldigt ofta om vad man kan göra med AI och möjligheterna med AI. Och Brandon fokuserade mer på var egentligen att det är en större organisatorisk fråga än vad många tror. Det handlar inte så mycket om teknik som det faktiskt handlar om organisation. Och se till så att organisationen är redo för AI och redo för den nya tekniken. Och det handlar ju om både att man bryter upp traditionella silos i sin organisation så att människor jobbar mer över traditionella funktionsgränser. Men också att han presenterade resultatet av en studie där man visade att ledningen i många företag och bolag har en liten övertro kring AI och vad AI kan åstadkomma. Och sätter oftast press på organisationen att men vi måste ha AI och vi måste in med AI och vi måste investera i AI. Medan då medarbetarna som ska förverkliga det här kanske inte lika mycket tror på möjligheterna och det här miraklet. Jag kanske också skjuta hål på några fördomar som man har som medarbetare kanske om att det ska ersätta ens, ta över ens jobb ju. Och det har vi visat ju många exempel på där AI istället stärker era medarbetare med att de får tillgång till verktyg och att de blir snabbare och bättre helt enkelt. Ja, det finns en liten rädsla ibland i organisationen också som givetvis kan göra att det finns någon form av undermedvetet motstånd eller medvetet motstånd lite grann där. Men här handlar det om att vara tydlig med vad är det vi ska använda AI till. Vi har pratat om det jättemånga gånger. Var någonstans ska det addera nytta så att vi som medarbetare använder våran kompetens och kunskap och emotionella förmåga till andra och viktigare kundmöten exempelvis då. Ja, det var ett nyttigt föreläsning på en lite annan nivå än vad man brukar vara van vid när det gäller. Så jättebra där. Jobba med organisationen, bryt traditionella silos och sedan också en viktig sak som många glömmer bort och det är att företag och organisationer investerar tid och pengar på att utbilda sina medarbetare kring AI. För det är väldigt lätt när trender startar så här att man för sig med lite fina ord, man använder lite förkortningar och så kanske folk inte riktigt vågar erkänna att jag förstår inte vad vi pratar om eller jag förstår inte det här. Så investera lite grann i att utbilda medarbetarna i vad är AI, hur fungerar det, hur ser möjligheterna ut, vad finns begränsningarna, vi har moraliska, etiska aspekter också som vi behöver ta hänsyn till. Så jättebra delar som Brandon delar med sig av där. Vi hade också en föreläsare, Rickard Jans, som är en kollega till oss, som pratade om att med AI ska man fokusera mycket på processer istället för att kanske försöka hitta de här enkla, använda AI till enkla lösningar som FAQ och sånt, vilket är lite overkill om man ska investera i en AI-plattform. Se på de processer som där det kan göra mest nytta, lite mer avancerade och koppla in AI på dem. Just det. Att man kanske jobbar med self-service-funktioner, man fyller i formulär, ansökningar om det är en myndighet till exempel och att botten är där och stöttar istället. Ja. För det är man ju fråga, många gånger så får vi fråga, vi vill ha en AI, säger de, vi har AI-bott. Varför det? Ja, men vi vill kunna ta hand om FAQ-frågor och sånt. Ja, men det finns andra system för att ta hand om det. Kanske inte behöver investera i en tung post som AI-teknologi. Gör man det så kan man ju använda det också till FAQ, men oftast så behövs ju inte de kanonerna till det. Och är det FAQ-frågor så kan man ju många gånger kanske jobba med sitt Google Search och faktiskt få ett lika bra resultat eftersom det är där många kunder söker information initialt. Vi behandlar i några av våra tidigare avsnitt också. Så väldigt, väldigt bra. Ja. Vad jag också tyckte var väldigt intressant var Claes Olsson, som vi har ett samarbete med dem sedan flera år tillbaka. Ja. Men här var en föreläsning om deras övergång då från att vara en traditionell handlare, en väldigt stor sådan i och för sig, men hur de anpassar sig
sina säljkanaler och anpassa sig till sina kunders förändrade beteende. Det var Viktor Steka som höll i det här då, och det var en mindblowing tyckte jag. Ja, det var jättebra föredrag, oerhört spännande och uppskattat också. Och det som jag tycker är intressant är också att man pratar många gånger om digitalisering och så tänker folk så här traditionell retail och vi börjar med e-handel. Och det är som passé. E-handel har i princip alla varumärken idag och alla butikskedjor finns idag online. Det intressanta här är ju nästa steg. Ja. Att där man då tar olika steg när man utnyttjar tekniken, digitaliseringen för att komma ännu närmare kunden. Och i Clas Ohlsons fall till exempel så har man startat ett intressant samarbete med Mathem. Så Mathem levererar ju produkter, varor ända in i hemmet vid dörren. Ja. Och nu samarbetar Clas Ohlson så att i ganska många matkassar så ligger också produkter från Clas Ohlson. Som är när man tänker efter, ett ganska enkelt, självklart sätt att faktiskt jobba med att hitta samarbetspartners. Som kan lyfta ens varumärke och lyfta ens affär. Då, va? Så att den är ju väldigt intressant. Viktor sa också en sak som fastnat hos mig. Det är att han hatar uttrycket butiksdöden. Han menar på att det har aldrig funnits så mycket möjligheter och verktyg för att just knyta sina kunder nära sig. Det är mest kunskapen om de här verktygen som saknas. Men de har ju verkligen visat exempel på det. Bland annat Klas Fixar är ett sånt projekt. Kan du berätta lite mer om det? Ja, jag tänkte innan så bara just du var inne på butiksdöden. Ja. Att butikerna blir mer av en upplevelsehubb än en kanske traditionell retailbutik där du springer in och köper produkter. Och givetvis ska du alltid ha möjligheten att köpa produkter. Men det Clas Ohlson också tittar på är ju lite grann hur kan man skapa en upplevelse kring butiken. På Sveavägen i Stockholm så har man en experience-butik som är helt annorlunda än en traditionell Clas Ohlson-butik. Där du kan gå in och få råd, och du kan få hjälp, du kan använda teknik, digitala hjälpmedel. Men också där man kanske på sikt ska kunna komma in och få saker lagade. Apple har ju många år haft liksom utbildningar i sina butiker, och det kanske också är något som Clas Ohlson gör. Hur du gör enklare hemmafix-saker själv till exempel. Och sen givetvis Klas Fixare där vi har varit med på ett litet hörn som handlar om att du kan boka en hantverkare digitalt som kommer hem till dig och utför enklare hantverkssysslor. Det vill säga att du behöver inte ha en snickarfirma som ska jobba hos dig flera veckor. Utan du kanske ska byta dimmer, du ska sätta upp en hylla och så vidare. Då kan du boka upp det via en app som man har tagit fram. Och du har också då möjligheten att via video visa hantverkaren vad det är för jobb du behöver ha utfört. Och hantverkaren kan då se vad han eller hon behöver ta med sig till dig. Så de kan ha med sig rätt utrustning, och de kan dessutom ta med sig produkter som de kan sälja till dig. Så oerhört spännande hur Clas Ohlson faktiskt titta brett på digitalisering och innovation. Ja, mycket inspirerande. Ja, härligt. Och sen så pratar jag lite kort om just hur man kan utnyttja digitaliseringen för att faktiskt möta sina kunder när de är i en digital exempelvis köpprocess. Där man många gånger tyvärr fokuserar på deflection. Och vi pratar om det att du kan inte bygga relationer om du fokuserar på deflection. Nej. Utan att se till så fundera över vilka processer är lönsamma, var någonstans ska vi kliva in och hjälpa människor även om de är en digital kanal. Och då kan man utnyttja massa olika verktyg och teknik för det som vi har pratat om innan. Och det är intressanta förhållandet över de enorma summor som företag lägger på för marknadsföring för att få folk fram till dörren. Men sen när det gäller själva konvertering, när man ska avsluta ett köp eller en process, så finns man inte där. Ja. Det var en studie som visade att man la ungefär $92 på att attrahera kunder till sig, men bara $1 på att få till konverteringen. Och många företag jobbar med konverteringen och väldigt få företag är nöjda med konverteringen. Men nästan inga adderar det mänskliga mötet i den digitala processen eller köpprocessen. Så att vi har skällt på företag förut, och vi kommer fortsätta göra det ända tills poletten trillar ner. Ja, verkligen. Och om ni tycker det här verkar intressant, det här vi pratar om nu, så kommer det länk längre ner senare, så kommer vi skicka ut till er där ni kan se på de här föredragen och vi har klippt ihop dem. Fram till dess så får ni ha en fortsatt trevlig vår som snart blir sommar här. Just det. Så ses vi så fort vi kan igen. Det gör vi. Okej, ha det så gott. Hej. Hej.